Ja, nu är det dags för semifinal och båda våra lag är faktiskt i semifinal i varsin, så att går det riktigt, riktigt bra så kan de faktiskt mötas i final här, men oavsett har de gjort en fantastisk insats idag. Vi börjar som backlinjen. Amanda, mitten, Beverly. Ja, lycka till nu. Ja, tack. Och Bella, du klarar av att gå för. Ja, det ska bli spännande. De ska möta Lagga Långhundra, lag vit och lag svart på den andra planen som har dragit igång faktiskt där borta. De möter Sunnersta i semifinal. Fortsatt en helt fantastisk dag vädermässigt, men även humörmässigt och spelmässigt måste vi säga. Det har varit fantastiskt spel på plan här. Tjejerna är så duktiga. Ja, önskar dem lycka till.